Hej igen, jag ska vara kort och snabb. Florida Ghost Mint. Jag köpte för en tid sedan 2 blad och en liten rot för 1500. Detta är kvar. Det här bladet, det första bladet vissnade och det här bladet är kvar nu. Men jag tog ju sticklingar av den. Och så här ser moderplantan ut idag. Det här bladet har vissnat nu. Det var de två för, bland det andra bladet från de jag köpte idag. Och nu ser stambiten här är kvar. Och härifrån stammen så kommer det sticklingar. Det var så här att jag klippte då från den här. Det första bladet som kom, det var ju så spännande, det vita bladet. Jag hade väldigt bra belysning på det och då kom det här bladet. Det bladet var det första. Och sen kom det en del blad till och jag kunde inte låta bli. Jag klippte ner plantan och gjorde nya plantor av den. Det här har inte förökat sig, eller det har inte kommit någonting här. Troligtvis så har jag klippt för nära noden så att det inte finns någon tillväxtpunkt. Men den har ju fått rötter. Så jag ger inte upp och bladet lever, bladet har inte dött. Så att jag kommer inte att ge upp förrän. Jag känner ju igen det här bladet. Jag tittar på det varenda dag. Ni ser det prickar här uppe. Det var lite skadat. Det ser ut som ett spöke. Och jag har ju kvar känslorna för det här. Och det var så fint. Men det har blivit faktiskt den plantan av det andra bladet som jag tog från moderplantan. Och även en planta här. Så. Den har ju nu en växtbelysning här ovanpå sig. Den har varit släckt i 2 veckor nu så att det här nya bladet är inte vitt. Det blir vita blad om den har en bra växtbelysning. Jag ska nog byta växtbelysning också för jag är inte riktigt nöjd med den här växtbelysningen. Och den här får ju vita blad då. Och ju äldre plantan blir desto finare, den får ju röd stam som ni ser här är lite rött. Ju finare vad ska man kalla nerver i bladet. Och ju starkare växtbelysning, ju vitare blir det. Sen går det över till grönt. Men du ser det här gamla bladet här nere, det har ju inte gått över till grönt. Det här bladet var det nyaste men jag har varit borta. Ni ser nerverna. Och sen kommer det här också. Utan växtbelysning. Då blir det så. Och sen kommer det här en liten stickling där nere. Men nu har det ju också så här att jag kan ju inte låta bli saxen. Den här fick ju nästan någon tokspel. Alltså den spottar ju ur här massor med såna här små sticklingar. 13 stycken klippte jag av och lämnade den här lilla dag kvar. Och jag satte ju dem i rotriotkuber. Och av de 13 så har det blivit. Alltså jag måste nog filma på ett annat sätt. Det här går ju inte att hålla upp hela tiden. Det har blivit så här. Nu vickar ni kameran. Nu tar jag kameran så här. Det har blivit de här plantorna. Och det ser man ju ingenting av. Vänta, jag ska se här. Nej men, jo där är de. 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken som jag har planterat om i jord då. Från rotriotkuberna. Och sen är det ju också de här. Några är kvar i den här. Ja, nu rasar kameran också. Jag är ju så duktig filmare. Ja. Tänk så. Här har jag. De här har inte blivit någonting. Jag tar upp och visar. Titta, de brukar ju få rötter där under. Men det är några som inte har blivit någonting. Men av de 13 så blev det i alla fall fina planter här. De. Så, 1, 3, 4, 5, 6. Så lätt att föröka.
denna vansinnigt dyra växt och är så lätt att föröka. Florida Ghost Mint, det betyder ju att de får vita blad. Jag har också en Florida Ghost hybrid som aldrig kommer att få vita blad än hur mycket växtbelysning jag sätter på den. Så att det har med ljuset att göra. Och sen har jag en Florida Ghost Skummiferum då. Skummig stam. Så att jag har alla de tre sorterna. Men den här är ju från alltså två små blad. Som kanske, de var väl lite större än de här. Två små blad och en liten rot. Så har du på väldigt kort tid, alltså det är ju mindre än ett år. Eller nästan ett år, blivit alla de här växterna. Det var det jag ville bara visa. Och hur lätt det är egentligen att dela på och föröka. Ni ser den här röda fina stammen. Och jag tycker den är jättefin den här. Det här är ju en väldigt kraftig och livskraftig växt den här. Och moderplantan är det här. En utsliten moderplanta. Illis tjusapod. Det är stammen där då. Men så mycket, så fina planter den har gett. Och friska och kraftiga. Och fortfarande. Det här är ju så spännande att se om det blir någonting. Det här är det första vita bladet. Jag tycker det var så rolig växt det här. Dels så har den en form som spöket Laban. Och sen så blir det vita blad. Det är ju en växt som alla borde ha hemma som har barn. Den är ju så spännande. Men som sagt, den måste ha växtbelysning. Och ju äldre den blir, desto mer tydliga nerver i bladet då. Nu som ni ser här så är det inte så vita blad. Det är ju för att växtbelysningen inte har varit på. Men det här är ju ganska vitt som håller på att gå över till grönt då. Det var det här då. Och de här blir nog ingenting. Jag tror inte att de här sista kommer att bli någonting. Jag har inte haft möjlighet att sköta dem. Men ser. Det ska ju bli en liten rot där under. Nej. Det blir nog, då ska den ha suttit fast i den där. Men jag har kvar ett tag till. Vi får se. Så visade jag av två små blad vad det kan bli av denna väldigt, väldigt dyra växt. Så Florida Ghost Mint, Philodendron Florida Ghost Mint. Mint sägs ju vara ett affärsknep bara att sätta mint på det. Men alltså det finns olika sorter, vissa sorter är... Går inte att få det här vita bladet. Utan det, då är det en hybrid kallades den för då. Och sen är det ju då. Den här. Så. Tack för den här snabba titten. Det var en liten kort snabb. Visning av Florida. Ghost. Jag skulle vilja ha en Florida Beauty. Om det är någon som har så vill jag gärna köpa ett blad. Hej då!